Viktor Roslev vinner kvällens första lopp. Jerry Rodan tränar vinnaren Nya Sabuco. Grattis Viktor. Tack så mycket. Vad säger vi om den här prestationen? Ja, vår hästen var duktig, fick göra jobbet och vill gärna vinna. Det kändes väldigt starkt i alla fall. Johan satt ju med favoriten i ledningen. När kände du att du hade greppet på den? Ja, det kändes bra hela loppet. Hans häst var lite trög och sånt, men strid också när min häst kom utvändig. Så den fick strida ihop. Mm. Du har ju prins William mot Jerry senare ikväll också. Vad tror du om chansen där? Ja, fin häst. Så att, har vi lite tur så kan vi vinna. Grattis till dig, Viktor. Tack. Viktor Roslev, segerkusk. Jerry Rodan tränar vinnaren som heter Nya Sabuco.